Jag ville inte ha en vanlig epa. Jag ville ha en hög. Så vi... Ja, vi skulle köpa en pickup. Sen blev det bara den där, eller L200 där, för den låg ganska nära och så. Ja, köpet låg nära. I Vännäs strax utanför Umeå hittade Elias pickuppen. En Mitsubishi L200 från 02 som det senare skulle ske en hel del ombyggnationer i. Så där 700 arbetstimmar med bland annat en hel del extra krut på chassit. Normalt svänger ramen uppåt vid framvagnen. Men då har vi kapat bort den delen som svänger uppåt och bytt ut det mot så den svänger neråt. Så då kommer den ner 25 cm hela framvagnen. Sen har vi skruvat upp den lite på torsion och så. Och sen blev den 10 cm högre med de där däcken. Och sen här bak vid bladfjädrarna och det, där är bara en distans som sitter där. Sen har vi satt på 120 mm spacers. Är den färdigbyggd eller har du något mer projekt på den? Vi ska sätta lite typ flakbåge och sidesteps och sånt på den. Ja, jag ska fixa inredningen i den också. Motorn är helt renoverad, för när vi köpte den hade den skurit. Ja, det är turbodiesel, rak 4, 116. Hur är den att köra då? Man har inte så mycket framåt eller bakåt. Ett så bra avståndsbedömning. Det är många som kollar på en när man kör. Den drar mycket uppmärksamhet. Du gillar att se ner på folk eller? Ja.